Két penny bummának. Nos, a vén. Hello, oké, okay. Ennyi a bílán, resten. Resten gorém. Tart fast. Det är det här som är det roliga. Och nu ska man bara ta det jävligt lugnt. Vi är klara med. Stäng dörren mycket efter det. Vi ska hämta bilen sen. Tror jag. Nej, då gäller Bishom. Bygga yeah. Någonting. Bilen har du ingen fara. Det är alltså ett stealth mission. Ja. Ja. Alltså när jag gjorde det här med några andra snubbar, då gick vi alla in tillsammans, sköt ner alla. Det var en som sprang ut och hämtade bilen, körde in den i ett garage. Men jag är kass på att skjuta, så jag kan lika bara stå och vänta utanför sådana fall. Men vad fan, är vi bättre att vara med? Någonting kan vi skjuta. Bara du inte springer eller skjuter utan ljuddämpare, så är det bara en tillgång. Mm. Det är alltid visat på headshots. Det var roligt att mysa bilen, vill du få radion? Och Jakob, ta bort bazooka. Jag är ljuddämpare på honom ju. Mm, bra. Hon smäller ingenting, puff. Bra, en bil, smak. På 1, 2, 3. Jag är klar med. Ni ska inte skjuta, man måste skjuta när man är säker. Om missar man ett skottskjut i närheten, då hör man inte vad man skjuter på. Jag kan gå in och köra allt, ja. Gör det. Ja. Ta kniven nu, mellan tänderna bara och kör. Baseballträ. Bilbåge. Assassin's Creed. Mm. Skitgrym, hoppa runt. Fan, skynda oss, jag måste dra snart, ja. Nej. Om 3 timmar åker vi. Blir inga. Jag ska laga 6 matlådor, duscha och hämta min högtalare hemma hos toan. Jag har ryssen längst vänster. Vad är jag som har mask på mig också? Det är för att du är så jävla ful, du. Nico, tar du första vakten? Okej. 1, 2. Vänta. På 1, 2, 3. Missa. Ja, Nico är så jävla seg. Har en här. Jag vågar inte, jag vågar. Nej, inte jag heller. Jag hann inte. Han bara försvann. Jag skjuter bara om ni är toksäkra. Ja, vi skjuter. 1, 2, 3. Nu går du och jag in med suppressor. Har vi ingen night vision? Nej. Jag för med det. Micke, sluta. Peka. Nu kommer en bil, passa er. Gå ut. Men. Fuck. Vad fan? Fan vad man gjorde det här. Var det jag? Oh. Nej, var det? Det stod det i alla fall. Det stod Jellybish. Du var för nära eller? Ja, jag vet inte. Jag var ju stod vi typ nära er. Jag stod inte. Nej, jag har med en sprang. Jag satt i bilen bara längst bak och väntade på nu. Clear the path. Ska vi verkligen gå in i den här ingången? Ska vi gå runt hela skiten så skjuter vi dem vi ser med sniper. Då blir det lite lättare att gå in. Hittar de kropparna så blir de larmade också. Ja, men så tar man dem vid porten sist. Och så och bilen. Jag går höger.
Här ser vi ju rätt bra. Här har vi en snubbe. Han kan jag skjuta nu. Kommer vi in den här vägen då? Nej, det gör vi inte. Men vi ska försöka skjuta. You only need to take out the guards in your way. Det är nu bilen där nere, han kör ut nu. Men då kan ni, man kan ju åka in på vänster sida. Alla vakter är på höger sida. Ja, men vi ska ju in här. Bort ditåt. Vi ser om den här åker ut, kan vi ta, vi tar den här bilen då. Som kommer ut nu. Det är bara jämna vakt där nu. Passa er. Fuck. Okej. Okay. Gå med då. Helvete. Okej, okay, jag vet vad vi ska göra. Vi lär skjuta de där vakterna fort som fan. Sen åker vi in med bilen tills den där... Och så tar vi bilen när han kommer. Förstår ni? Vi kan inte gömma bakom grejer, det spelar ingen roll. Ni måste ur den där konan liksom. Ja, men vi gör så. Vi skjuter vakterna först nere vid grinden. Sen när bilen kommer så dödar vi dem. Sen är det nog lugnt. Det är bilen som har förstört för oss. Vi väntar på bilen först och sen skjuter om vi bygger bort den. Ska vi låta bilen åka ut först då? Ja, då blir det lättare. För om han ser kropparna vid porten, då är det ju kört. Ja, då gör vi så. Kan vi äta lite Snickers nu då? Fast vill jag nog gömma oss lite. De kanske ser våran bil. Men det spelar ingen roll, tror jag. Det är mest boss, tror jag. För det var inte den jag reagerade på. Vi springer upp en bit hit. Mm. Upp i slänten här. Det är knäpparna han vi knäppte sist där bakom skatet. Ja. Men det kan vi göra sen kanske. Ja. Han är död. Shit vad han... Shit vad han ramlar. Kolla. Va? Han buggar ju. Han står ju fast. Det var ju inte bra. Nej, det var ju bra. Du gömde han ju sig där bortom. Alltså, koll, ser du? Ser du? Han är inne i väggen nu. Det var ju inte bra. Den buggar. Han är på väg upp för trappan nu, han. Han simmar iväg. Vad är det för jävla buggspel? Nu landar han där. Ja. Det var ju inte bra att han ligger där. När kommer bilen då? Han är på väg nu. Hör ni aporna? Bilen så stilla nu. Undrar om det är meningen att vi måste skjuta den där. Jag går på tid också så att jag vet inte hur bra taktik det här är. Men om vi knäpper dem då. Knäpp dem nu och så springer vi till porten. Jag tar dem vid gaten nu. Ser ni den andra eller? Nej, vänta. Fan är han då? Står han längst bort nu. Jag har han nu på 3, 2, 1. Ja, in. Ska vi gå in alltså? Ja, in. Ska vi skita i bilen? Ja, vi låter den stå tills vidare. Jag kan köra lite närmare. Så ställ dig så ni kan sitta mot vägen när bilen kommer. Okej. Nej. Nu, ja, när jag tar bilen då han kommer. Okej, okay. Ska vi skita bilen? Spring tillbaka bara. Våran bil. Varför då? Ja, för att nu kommer bilen. När jag satt med bilen, då börjar han åka. Nej, men vad fan, nu kommer han se kropparna. Han kommer ju se kropparna nu. Bredd är det bara en förr? Ja, bredd med sniper. Ja. Jag tror han hinner se faktiskt. Är det en chaufför? Nej, han kör förbi.
Jag fick han, jag fick han. Bra. Ja, bra, bra. Ja, då går vi in. Det här kan inte vara svårt, för nu, de andra snubbarna står ju bara still. Fan, sniper deluxe. Jag ska kolla på kartan. Vi kan göra så här. Tre, jag går här vänster, så går ni andra där inne där alla andra är. Det finns en annan väg här som jag tänkte ta. Jag har ingen ljuddämpare. Vakten har vänster. Jag tar vänstra och du tar högra. Jag ser inte den högra. För bilarna. Bilarna, han står vid däcket. Jag tar den vänstra på 3, 2... Nej. Okej, nu. 3, 2, 1, nu. Där är den inne där, ska jag ta honom eller är det två där inne? Nej, vänta med den där borta. Ska vi ta de här också, de här snubbarna? Vänta, jag ska bara ställa mig så jag ser. Professorerna. Ja, vänta. Jag tar honom till höger. Ja, 3, 2, 1. Jag tar honom där borta, han tittar ju, han är han själv han. Ja, ta honom. Snyggt. Nu har vi två stycken här. Jag tar den vänstra. Vad fan är han då? Ser du inte? Jag står i labbrocken. Jag ser den vänstra bra, jag ser bara den vänstra. Nu. Okej. Okej, då tar jag höger. Ja, jag tar vänster. 1. Nu. Jag tog den. Jag hämtar bilen nu. Gör det. Nu är det någon stream. För det är bara en gubbe kvar nu va? Mm. Ja, jag tar den. Så. Hämta bilen. Come on guys! Fuck, den var låst. Micke, hacka. Nej, kör. Kia så full han eller någon. Jag får fortfarande ljuda vad som gäller eller? Ja. Klar. Shit, vilken hack jag är. Oj. Nu tar vi den här bilen och åker. Är inte den låst då? Den är låst. Tar vi den här skåpbilen. Det är den här vi ska ta, för vi kommer möta massa. Hopp in. Vad fan, jag trycker på i F. I? Jag hittar på en egen knapp, eller? Den här dosen. Det är Xbox-dosen. Jaha, sorry. Fucking retard. Ja, nu kan man ha karbin. Ha nice. Jag sa det, jag öppnade dörren. Han, håll på. Hittet. Kan du stå? Hittet. Stäng dörren. Hoppa inte ut nu, för det vore det värsta. Vad sådär Micke gjorde, fast han... Vilken dörr? Stäng nu! Så har vi klarat det. Too easy. Too fucking easy. Too fucking easy. Men alltså, nu fick man inte välja pengar och sådär. Kesepull. Bara för att jag hackar skiten nu. Mm. Shit, man luktar svett då. Helvete.
Shit, vad jag kommer skita sönder med. Jag äter två sådana här lejonova. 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 Har maten sen då? Vi försöker snickers hela dagen, vad fan. Och e-cola. Micke har bara suttit och rökt då. Skit mycket spagetti. Skit ditt liv, bara ta en cig. Hoppar ut genom bilen nu. Vad fan Jakob? Eller Micke, vem fan står i kallingar? Det lär ju vara ett till uppdrag. Eller hur? Kolla här då. Hör du? Nej. Oh. Alla fan, pausa lite nu. Är det paus nu eller? Ja. Yeah. Varför då? Jag ska göra mat. Då kommer vi inte köra någon mer då. Om Jakob ska sticka. Han ska sticka. Nej, men jag ska sticka, men jag måste ju fixa ordningen då. Jag måste vinna till affären. Kan vi inte göra ett till då? Det är sista. Jo. Okej då. För att gå fort. En mille, boys. Ja, för den vill jag ha nu så man kan köpa något mer än cola bara. Ska vi ha fort moppen gick då? Något. Ska vi trimma den? Låter som en jävla elmoppe. Åh, nu får jag bestämma reward här. Men! Vad? Nick är så jävla feg och kör... Discobin. Fögrunkaren. Nu får ni invite. Discobilarna. Är det här sista eller är det sista? Ja, det är sista. Det sista. Oh shit. Nu ska vi in i Human Lab. Via luften. Två går in. De andra två gör något annat skit. Jag är lite nervös på det här. Nu tog jag leader choice. Nu kommer jag välja era kläder och allting. Faggots. Bara klä på dig för fan. Äcklig musik. Äcklig musik då. Ska vi köra sådär eller? Nej. Gunner, ground team. Sådär då. Ja, men vi ska nog inte vara ground team. Jag ska nog vara gunner eller pilot, fan som helst. Jag är inte bra backen. Sådär då. Mm. Micke? Mm. Eller ska du med pengar? Ja. Nu jävlar. Ska man ställa in nu då? Fan. Kan inte ändra någonting. Kör bara, vi har bråttom. Kolla kesekungen alltså. Eller, fan. Fan, ser så jävla svullen och äcklig ut. Kuksuga läppar och... Som och nickar. Kör! Nicko! Ja. Då runkar min gubbe istället. Tycker du det? Shit, vilken bögpose jag hade då. Hej! Och Jakob kollar på sin kuk. Eller headset gör då. Nico. Mm. Nu blir det mycket skjut av oss. Hopp. Ja, ingen bil. Nej. Kan man inte springa här? Hopp in allihop. Vem är det som kör? Jag. Oh shit. Oh. Nej, den han ska inte köra bil i något kopp. Vi satte en waypoint. Ja.
Ja, vi gör det bara för pengarnas skull. Mm. Nej, vi gör det för kul. Shit, vad långt du måste åka. Helvete. Ja, hela jävla tiden. Jag får inte bo så jävla offside. Vi köper en byggnad där ute. Men kan vänta på mig så ska jag bara diska åtminstone. Men jag ska åka en jävla bit när jag ska köra en jävla tillbaka till framtiden bilen. Ja, du kunde ha satt dig i bilen. Men jag tror inte du skulle hinna kapp. Mm, jag ser det. Men alltså, du ska inte äga en bil du eller? Vad gör en jävla svanbygre? Flyget övrar och... Så jag går och diskar nu för fan. Ja, jag bara toppa på dormer, jag förlorar allt. Nej, det var inget, jag hade inget. Du har ingen armor med dig. Nej, jag har inte köpt den, jag har bråttom. Ja. Du ser här, diskan. Mm, hejdå. Hejdå. Jag skojar, jag är mutad. Oh shit! Shit, shit, shit! NEJ! Alltså jag har kört det här hoppet så många gånger, men jag har aldrig landat på ryggen. Nej, jag ville ju ringa efter Kuruman. Nej, jag ska köpa som folk. Ska du säga småpa av i farten? Ja, då får vi börja här. Ja, då hittar jag diskar då. Jo, gör det. Hoppa in i helikoptern nu. Ja, kör jag bort i köket. Står jävla flygledarna där. Hallå. Det tycker jag är jävla hack då. Vet du att nästa gång då? Låt honom med en kött helvete. Jag vet, jag kan nu. Vi ska hoppa av med fallskärm och sen ska vi stealtha skiten nu. Ja. Han går lite sådär. Ta fallskärmshöjd då. 10 meter. Mm. Mm. Så den där killen som lärde 0,3 meter. Är du lugn ner? Luftwaffe. Jag måste flyga högt och få en EMP på mig också. Shit, vad vi dog i bilen. Så är det, har du bara sprängde så här lurarna. Ska vi hoppa här då? Ja, snart, han säger till. Ja, där uppe var gula täcket, det gula ringen. Nej. Ja, vi hoppar då. Ja. 1, 2, 3. Alla? Nej. Det är alla hoppar nu. Va? Ja, ja. Jag är själv i helikoptern. Okej. Okay. Och plocka upp Micke då. Micke landar på ett berg. Se till att landa bra nu, Nico. Inne på parkeringsplatsen funkar. Nej, det? Inte parkeringsplatsen. Vad fan är Micke? Vem är Micke då? Jag är uppe på ett berg. Där vi höll på med EMP. Nej, parkeringsplatsen. Jag skojar bara, Nico. Ja, du är, ja precis, du är till framför mig nu va? Mm. I närheten. Jag är över dig. Ja, se upp nu. Du står upp. Jag ska springa uppåt eller? Ja. Nu. Kuken. Hoppa! Nu! Alla hoppar. Och vad ska jag göra här då? Det var min gunner. Night vision, fan gjorde man det än. Måste gå på den här.
Här ska vi, Nico. Night vision, får man på den? Prova att på en mask då, inventory. Accessories. Där. Nej, jag får inte på mig den. Jag har den på mig, jag tror man lär ha... Ah, skit. Vilken knupp drack du på? Knupp? Va? Nej, jag vet inte. Du vet inte? Nej. Okej, jag har ingen mask. Ja, de lär landa först. Landa? Så maintain attitude while your team pressure down. Wait while your team reach the... Ja, vi har landat. Och vi, det men står att... Men jag ska dit också eftersom det står så på mig. Eller? Då hoppar jag ner då. Ja, är det. Någon annan såklart, Gunner, Nick eller om igen. Ja, vi valde ju det när vi satt ut pengar. Och då vet jag inte vad de tog. Någon av er måste ju se att ni inte ska vara där nere. Det ser ut som jag ska vara en Gunner. Om du kollar på klädseln. Och vad står det längst ner på din... Nu. Jag har night vision på nu, ja. Blow up the control panel. Jag hoppar in i flygplanshelvetet, ja. Micke, har du night vision på? Ja. Vilken knapp då? Ingen, det blev automatiskt. Sjukt, för jag har dem på men de syns inte. Det känns som att det är jag och Holmén som ska vara pilot och gunner. Då har det blivit jättefel, för så hade vi inte planerat. Hade du planerat det här då? Nej, ja, vi jag skulle... skulle vara pilot, så... Ja, jag skulle vara ground team. Okej, okay. Kör på då, kör på. Remain the area while facility is breach. Ja, blow up the control panel står det för mig nu. Ja, mig med. Hur gör man det då? Okej. Okay. Blanda mig. Nej, men jag har. Jag fixar det. Vaktarna. Så. Nu ska vi hold the security. Någon till måste hoppa in. Jag kan inte skjuta själv. Någon måste hoppa in. Fort som fan. Micke. Ja. Det stod the make your way. Vad fan händer nu då? Failure. Out of bounds. Gunner fail. Vem fan är som gunner? Inte vara gunner? Det måste ju kunna se vem... Det står ju om ni ska hoppa fallskärm eller inte. Det står ju. Ja. Jag tror Holmén som är gunner. Stod det. För mig stod det att du skulle hoppa. Alltså jag är 300% säker på att jag valde ground team. Gör ni inte. För nu, innan ni hoppar nu fallskärm, kolla så att det står att ni ska hoppa också. Vilka jävla noobs vi är, alltså. Ja. Det gick inte lika bra idag som sist. Nej. Jag har inte tid med det här. Att sitta och fejla på sån här grej. Men kolla klädseln på oss nu. Den avslöjar ju mycket. Mm. Jag håller med ska ha helikopterjäveln. Han har en jävla headset på sig. Är inte kanonen fram bättre, men... Jo, men jag kör den här. Oh, right. Det står i Kesepunna Gunner. Kiesa kungen pilot, Micke och Nico är ground team. Mm. Tryck på Z så ser ni. Ja, där ser vi. Ja. Fan vad sjukt. Men jag är 100% säker. Ja, men jag var ju det. Jag är säker fortfarande att jag trycker på det. Då kan ju... Ja, nej, många. Jag skulle vilja byta plats, ja. Hur fan kan man göra det? Det kan jag göra när vi har hoppat ur. Trycker på två, eller? Ja, inte nu då. Nej. Jag kan inte råka hoppa av. Micke, nu kommer du få simma rätt långt. Vadå?
De ska ju simma i kloaker. Get ready to jump. Nu dörr även öppen. Jag ska vilja hoppa in bredvid dig. Det kan jag sen ska flyga neråt. Mm. Ground team, time to switch to night vision. Nu har jag night vision på. Ja. Nu ska vi spränga kontrollpanelen. Har du det? Ja, jag sticker bums. Chilla lite med det så jag kan hinna landa så att jag kan byta plats. De håller med på bättre vapen. Varför ska vi landa för? För att du ska byta plats. Ja, sorry. Eller? Skulle du inte göra det? Jo. Är ni redo? Nej, fan, jag är snart nere. Akta. Nu, byt plats. Där, nu spränger jag. Mm. Bara fortsätta här va? Ja. Kommer här, dörren. Han död. Ja. Har du kört ljuddämpat? Ja. Det behöver ni inte göra. Jag tar shotgun, ja. Ja, shotgun typ bästa något. Han var ett skott vi hade. Du får nog komma upp lite på höjden. Backa lite. Ta armor, ja. Rakt framför oss. Shit, en helikopter. Lite halvstressande sån musik. Den är asjobbig. Du kan nu gå ner lite mer och se. Han död. Han är inte död ju! Helikoptern eller? Helikopterjäveln! Är det en till? Är det var han hela tiden? Det var ju inte bra. Nej. Se till när helikoptern är nära, Jakob. Spräng bilarna fort innan vi tar helikoptern. Ja. Shit. Snyggt. Den där missilen smekte mitt stjärthår. Skönt. Skjuter ner alla kuken där nere. Vad fan står han då? Okej, Micke, nu måste vi trycka på korten samtidigt. Ställ dig i position. Ja, du ska trycka samtidigt, ja. Han står ju mitt framför oss, där. Ja, det är position. 3, 2, 1, kör. Nu, det händer igen. Ja, 3, 2, 1, nu. Oh my god. Shit.
bilarna först. Ja. Okej, helikoptern här. Ta helikopterna. Vad ska vi nu då? Oh, fuck. Fuck. Ner med han. Trycker du på någon knapp? Vart är den då? Ja. Men skynd er. Se ju inte människorna. Ser du dem, Jakob? Nej. Kolla uppåt lite grann. Där vid bilen. Där var han. Shit! Åh, oh, vänta. Helikopter. Jag ser inte var vi är nu, ja. Nej, jag är heller. Upp. Han ska vi då? Ner där. Ja, ni ska ner i någon brunn där. Framför oss, rakt framför oss. Oh fuck! Huh. Hur mår helikopter, Jakob? Hur styr man upp och ner? Två skott har vi. W. Är det neråt? Ja, du styr liksom skift och så V neråt, S uppåt. Oh. Det där kan nog vara nålastöten där nästan. Skjuta. Ja, jag kan inte skjuta. Upp. Nej, nu är det kört. Nej, jag kan hålla han. Kan du? Shit vad han brinner, det är helt sjukt vad han brinner. Skjut dem här ner nu så att de kommer in till nick på dem. Säker på att ni måste vara skynd där, en till missil, sen är vi out for it. Men vi är på väg nu i tunneln. Kom en till helikopter på trull då vi körde. Det är ingen liten bit vi ska simma heller. Han verkar reparera sig själv, nu ryker ingenting. Ja, lite grann ryker han. Måste vara... Dörrarna var ju öppna. Jordens sämsta simningskontroller. Sen när man kommer upp till ytan, då kör du, simmar du på W. Safea med helikoptern nu bara, helt. Alltså länge inte helikopter lugnt, bilarna där, det är torklung, men när jag kommer helikopter då har du kört en till smäll så tror jag vi rykte. Men jävlar vad det ska simmas. Shit, motorn lägger av sig vad jag menar. Mm. Bil kommer. Nu är vi på land. Micke kommer också. Signal flare. Hur fan har man gör man det då? Jag har en flare gun. Vänster, Jakob, ska vi. Är rätt säkert på det. Vi ska till strand någonstans där, ja. Där var. Ja, ingen jävla helikopter kött färs nu då. Nej, vi ställer oss vid sidan. Ja, nu passar jag, för en helikopter slår sig mot och kan lägga av. Mitt mycket. Ja, mitt liv är det här. Ja, in i den bara. Jag springer runt. Ingen jump nu, är det bara. Åh, oh shit. Helikopter rakt framför. Mm. Upp på höjden. Annars kan inte jag skjuta, Jakob. Jag gasar så mycket jag kan. Fuck. Bara meppra. Skjut bara. Det är inte vänster där. Nu var den inte. Vänta. Nu så. Säker?
Han är inte död än. Nej. Ta han. Fuck, fuck, fuck! Döda jäveln då! Nu. Vänta, höger, höger, höger. Ta den närmaste, ja. Var är han då? Ah! Vänster, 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 rakt framför, rakt framför. Ner, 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 ner. Shit, vad han kör fort då. Snyggt, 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 snyggt. Och nu är det game. Såg den missilen eller? Akta landningen nu. Ja, den flög väl igenom till helikoptern va? Ja, jag sköt missilen i farten. Ja, det kan bli spännande landning där. Ja, vi har ju bråttom. Alltså vi blev nog träffad 5-6 gånger. Nej, eller 4 gånger. Ja, shit, kvittan. 4 gånger, vad nu? Lägg han av. Ja, tänk på det, safea på landningen. Typ ställ dig ovanför gulpunkten, sen bara sänker du ner den rakt ner. Ja, jag tänkte vänta tills helikoptern ligger av, du har typ 10-15 sekunder på mig. En vecka innan jag startar. Sorry. Sen ska vi spränga den här helikoptern. Ja, det blir inget svårt. Nej, vi ska ladda där i mellan bergen. Åh, oh, fy fan, jag vart fan svettig på det där. Ja, jag också. Jag skulle simma, jag bara nej. Det är inte över än. Är inte det? Nej, men landningen ska bli spännande. Okej, stanna över den här gula nu och så bara rakt ner över land. Här blir perfekt, här blir perfekt. Där la han av. Så nu har vi, nu har vi god chans för oss. Nu är det lugnt nog. Skynda ner, skynda ner, skynda ner, skynda ner. King. Oh. Too easy. Jesus, till fucking. Ja, då rånar vi handelsbanken i helgen då. Nu kan vi det här. Fixa du helikoptern, Nico? Jag flyger den, ja. Ja, du får fan inte köra bil i alla fall. Nej. Kommer med Audin, ja. Bepansar den. Så när vi är ovanför handelsbanken i helikopter, va? Nu hoppar vi i fallskärm! Alla ska inte hoppa! Vafan! Jag går i skolan där. Ja. Kan du få några insight-tips? Så. Ritningar. Vad tar Micke nu då? Han är glatt. Håll med där, för fan. Och nu fastnar med tummen. Nu kommer han tillbaka. Fuck! Hjälp mig! Too fucking easy. Kunde inte simmat lite fortare. Oh yeah. Mycket får man nu att ta. Do not restart, den fick vi inte på. 235 000. Yeah boy. Jag fick 270. Ja. Vad är det? Utan du. First time bonus. Rätt åt dig. Ja, tack för idag då, Pekke. Ja, vi får planera nästa här. Pacific Standard. Då YouTubar alla. Och jävlar, mycket fest. Visst är det för YouPorn det finns den här videon? Känner ska köra Make It Rain på hela horan. It rained! Vi hörs. User disconnected from your channel. Ja, har man 1,3 miljoner då? Mycket att göra. Heavy Insurgents pickup. Heavy Insurgents. Nagasaki Dingy. Jag har typ 900 tuss. Tuss. Jag ska köpa en tank, ja. Shit, den har inte råd med. Nej, men sen. 1,5 miljoner bara. Typ den här Valkyr ska vi fan ha. 2,8 miljoner. Den ska vi fan spara till. Förstår du mission så den, Nico? Där är min bil. Insurgent pickup. Den ska vi fan ha. Dumper. Shit. Det här var din bil. Mm.
Jakob sitter och kollar på bilar direkt men. Nej, på flygplan, helikopter. Åh, shit, vilken dag alltså. Jag är helt slut, ja. Tänk av att det börjar klockan 8. Ja. Jag har dött ett par gånger mer. Jag har varit så Är det någon som vill köra ett race med mig, en snabbis? Ja, håll med för jag måste fan dra nu. Ja, jag ska bara... Jag ska inte toa, ska duscha, jag ska handla och laga 6 matlådor innan en timme på. Både på gång. Jag ska bara fixa en grej med min bil. Ja. Du kan invita nu. Ja, jag fixar. Jag ska bara ta bort polisen. Shit, vad jag svettar nu. Fan vad luktar svett. Och med, skjuter med den där kratten. Jag har 4 race kvar. Ja, vi kan köra dem om du vill då. Jag har typ 30 bästa mot dig. 20, fan det är. Ja, kanske vinner en så hjälper jag dig med förbränt om du vill. Shit, vad jag kissnade. Ja, nu vet vi det också, Jakob, att du var det. Du ljög inte heller. Nej. Fan, jag har hållit mig typ hela tiden med spelat. Så, nu är jag invitad. Oh shit, vad man har spelat. Men det har inte varit så mycket effektiv spelning, om man säger så. Ta ju tid allting att åka och... User in your channel timed out. Make up! Kan bara se. Ja, vad fan händer med Nico? Nico! Om det jag ser någonting, tror jag. Nej, du pallar inte. And then.